Hej och välkomna alla matematiker! Idag ska vi se vart alla nummerkort tog vägen i en recension av yu Sexel. oh Sexel -Oh! Sex kom ut 2011 och är den fjärde serien i ordningen om man räknar med Dual Monsters. Men det är den tredje spin off serien i Yogio -Oh! French-frishen. Nej! Jag menar franchisen! Det finns totalt sex säsonger på japanska men det är bara tre säsonger som är dubbade Serien handlar om trettonåriga Yuma Sukumogami Vänta, vä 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 nej! Yuma Sukamo! Ursäkta mig! <laughs> som bor i Heartland City tillsammans med sin stora syster Kari och hans farmor Haru Hela serien börjar med att Juma är mitt i en duell och är i underläge men Juma säger att han inte tänker ge upp och i det ögonblicket lyser hans halsband upp och han sig in till en dröm som han har haft tidigare där det visar sig att hans halsband är en nyckel och sedan sångrar han tillbaka till duellen och helt plötsligt uppenbarar sig en ande vid namn, Astral, som kom från en annan värld och hjälper Juma att vinna duellen Astral berättar för Juma att han har förlorat sina minnen som har tagit form av hundra nummerkort och ber nu Juma om hjälp för att få tillbaka dem. Alla i Yu-Gi-Oh! har ett namn till exempel några klassiker som Dark Magician eller Blåas White Dragon. Men nummerkorten är speciella då det har också en siffra i namnet. Som exempel har vi Number 39, Utopia. Eller Number 107, Galaxy Eyes Tachyon Dragon. Eller Number 62, Galaxy Eyes, Prime Photon Dragon. För att sammanfatta om vad hela geo handlar om så i stora drag är det Juma och Astral som måste samarbeta för att få tillbaka Ashras minnen och rädda Ashras värld och jorden genom att hitta en kraft som kallas för The Numeron Code Så vad tyckte jag om serien? Jo, jag tyckte om huvudrollskaraktären Juma för att det känns som att han är en ung tonåring för att han beter sig barnsligt ena söndagen. och i nästa så är en allvarlig Han vet inte heller så mycket om hur man duellerar och därför är han inte så bra på det. Men med tiden så lär han sig mer och mer om det och blir bättre på det med lite av Ast Astros hjälp. Jag gillar det när karaktären utvecklas på det sättet under eh, seriens gång. Jag gillar en av de mest underskattade karaktärerna i hela GeoSexal. Den karaktären heter Tori Meadows. Jag gillar henne för att hon är en karaktär som ger stöd, motivering och är en bra kompis som tror på gymmet och det är inte meningen att hon ska vara en karaktär som, som kan duellera oss där En karaktär som jag inte tycker så mycket om är Flipper! Nej! Vänta! V, v, vad är det jag säger? Nej! Flipptör heter han, <laughs> ursäkta mig Eftersom jag inte tycker om hans utseende och han är inte så bra skriven Han är från början en svindlare vilket kan vara ett bra karaktärsdrag att börja ifrån om man gör det kul under seriens gång. Men jag tycker inte att det blev så. Han blev bara jobbig istället för comic relief. Den karaktär som är min favorit är Yugi Osexual. -Oh! Men skär lite mycket av rampljuset. Ibland är ingen mindre än rival och vän Kite Tenjo. Varför jag gillar honom är för att jag kan relatera till och förstå att han vill bara hjälpa en familjemedlem. Han är också cool och jag gillar hans personlighet och kortlek. Men jag kan, jag kan tona ner lite med egot. I helhet så tycker jag att serien är riktigt bra. Den har intressanta karaktärer och en intressant storyline. Någonting som jag är lite förvirrad och funderar över är att nummerkort inte kan slås ut av andra monster än andra nummerkort i serien. För, det, för i det verkliga skjutspelet så gäller det inte det Jag säger inte att det här är dåligt Jag säger bara att Jag undrar varför de har de lagt till det här? Så varför har skaparna lagt till det här i serien? Om ni har några tankar eller kan komma med någon bra anledning Snälla skriv gärna det i kommentarerna Jag ger -Oh! Sexual hela 9 av 10 kort i betyg Tills nästa gång, ha det så bra Hej då!